Suddgummi-verktyget som finns här är rätt enkelt att använda, men vi ska ändå ta en titt på några inställningar. Vi använder suddgummi så här, alltså vi ersätter förgrundsfärgen med bakgrundsfärgen, och det ser därför ut som om man suddar. Vi kan justera storleken på suddgummit och kan på det här viset få mindre streck. Vi kan också ändra på hårdheten, och då ska vi ta en lite större suddgummi, och nu har vi hårdhet som är 70 och vi ska minska det här till 90. Och så ser vi att hårdheten betyder alltså gränsen mellan det suddade och icke-suddade. Här är gränsen liten, vi har en hård kant. Här är gränsen större, vi har en mjuk kant. Utöver det här så kan vi dessutom använda oss av opacitet, så att vi suddar men vi lämnar kvar lite av förgrundsfärgen. Och genom att använda suddgummi flera gånger så kan vi uppnå en mjuk övergång. Eftersom vi inte så att säga suddar, utan vi byter gradvis förhandsfärgen till bakgrundsfärgen, så kan vi ju givetvis ändra på bakgrundsfärgen. Och vi alltså har inte vit papper som bakgrundsfärg och som vi suddar till, utan nu har vi en blå färg. Och då ser det ut så här då vi suddar. Vi tar alltså bort förhandsfärgen och ersätter med bakgrundsfärgen. Och vi kan givetvis då använda samma inställningar som annars. Att vi använder bara en del av bakgrundsfärgen.